slänga på lite dämpning på den. Vill du ha rundgång? Ja, jag vet, jag drar. Tjena. Han vill ha rundgång, ja. Nej, fy fan. Vi har 276 flaskor rött. Det kommer gå 138 flaskor vitt. Och det kommer gå 99 flaskor roserat vin. Det är precis. Och det där står nu i källaren som heter. Och det röda vinet står helt. Äppo! Ja. Mm. Kom. Fortsätta med trummorna typ. Den trumman. All right. Då har vi Erlandsson då. Han har kommit. Ja, nej då. Nej. Nej, ja. Hallå, man. Hallå. Skulle kännas alldeles utmärkt. Be where I am, I'm the man of the most.